Mera trassel. De jävlarna bara tjatar om pengar. Jag försöker förklara, men de vill inte lyssna. Det är ju klart att de inte vill lyssna. De vill ju ha betalt. Precis som avtalat. Men mina pengar är slut. Jag kan inte få fram mer. Du är tamen fan tvungen att hjälpa till. Har du tänkt på det där med hotellet? Palle? Men Karin, vilken överraskning. God dag. Får jag presentera min kompanjon, direktör Kropenius? Min svärmor. Fräsch som en dag. Var är Ingrid? Var är Ingrid? Alltså, hon är hemma med Martin. Hemma? Har ni skaffat er ett hem? Ja, vacker villa vid havet. Åh. Jaha, och vad förskaffar oss den äran att ha Karin på besök? Får jag bjuda på någonting? Någonting att dricka kanske? Varsågod, sitt. Jag skulle gärna vilja träffa Ingrid. Jag vill veta vad som har hänt med hennes pensionat i Frankrike. Alltså, Karin menar vårt hotell på Rivieran. Vi har hyrt ut det. Hyrt ut? Ja, tillfälligt bara. Ja, men förutsättningen var ju att ni skulle bosätta er där. Ja, men det ska vi också. Men inte nu. Sen, senare. Vi måste klara av våra åtaganden på teatern först. Åtaganden ja, på teatern? Ja, vi arbetar med en sensationell varietéföreställning. Här, bara titta. Vadå? Har inte Ingrid berättat om allt det där? Nej, det har hon inte gjort. Nej, nu ska vi se till så att Karin kommer ut till Ingrid och Martin. Vet Ingrid om att Karin är här? Nej. Jag förstår. Karin vill överraska. Det tycker vi mycket om. Varsågod. Ernst, se till så att någon kör fram en av bilarna. Pensionat! Åh, vad glada de ska bli. Hur länge stannar Karin? Jag reser imorgon. Ja. Adjö. Adjö, adjö. Händer det något? 17 utsålda föreställningar. Bra. Ja. Bra. Mm. Tack för upplysningen. Vi kan sträcka oss till ett lån på 60 000. Jag skulle behöva 70 om det. Tyvärr. Ja, 60 löser ju de akuta problemen. Men som direktör Hagman säkert förstår så måste jag ha någon form av säkerhet. Helst en borgenär. Självfallet. Det är redan ordnat. Så ligger det till. Pensionatet uthyrt för goda pengar under ett helt år och nyrenoverat till på köpet. Och pengarna investerade i en omskriven teateruppsättning. Vad säger Karin om det? Ja, det låter ju inte så dumt. Faktiskt. Och det är en underbart vacker villa ni har fått tag i. Intressant, visst är det. Det är väl mest för Martins skull. Jag tror att barn mår så mycket bättre så här en bit ut på landet. Visst. Nej, tack. Skål, hörni. Skål. Skål, mamma. Och var är mitt halsband? Jag har deponerat i bankfack. Karin, tror inte att vi törs gå omkring med så kära och dyrbara ting till vardags, inte i det här landet. Nej, kanske. Pirko! Skulle Pirko vilja vara så vänlig och hämta gästboken? Och säga till Martin att komma ner och pussa mormor och natt. Jag skulle uppskatta om svärmor ville skriva en liten rad i gästboken. Som vår första gäst. Gärna det, gärna det. Och när blir premiären? På lördag. Det ska bli vansinnigt spännande. Synd bara att mamma inte kan stanna. Mm. Ja, det är tråkigt. Det är mycket tråkigt. Ja, det är det. Där är du, din lille rackare. Jaha, vad är det här nu då? Det är mormor. Ja, är det jag det där? Men det ser ut, lilla gubben. Ja, så. Pussa mormor och natt nu och hopp i säng. Jag vill inte. Små ben jag har fått. Varför det? Hon luktar. Men du säger Martin, så pussa mormor på natt nu. Gör som pappa säger nu, älskling. Jag vill inte. Martin,
Om du inte genast pussar mormogen alltså blir pappa arg och det vill man ju inte, va? Lille Martin, du behöver inte alls göra det. Går du upp och lägg dig och sov. Så kommer mormor upp och pussar dig när du sover. Mm. Spring iväg. Godnatt, Esther. Tack så mycket, Birgit. Ja, som sagt, jag vore mycket tacksam om Karin skulle vilja skriva en rad som första gäst i gästboken. Ja, det får nog räcka med namnteckningar. Nu får inte mamma bli ond på mig, men jag måste dra mig tillbaka. Om jag inte får mina 8 timmar så kan jag inte hålla mig i fred. Det förstår jag. Så ta det så vansinnigt med de här långa repetitionerna, förstår du? Det förstår jag, lilla gumman. Gå du upp och sov nu. Godnatt. Godnatt. Hitta inte på några dumheter nu. En underbar utsikt. Och en underbar familj. Jag kan avslöja för Karin att jag är en mycket lycklig man. Jag hoppas det varar. Oops. Och hur är det med migränen? Ska jag hämta lite mer likör kanske? Det är bra. Det är bra så. Tack så mycket. Det blir värre med huvudvärken. Vilken frid. Jag tyckte inte så mycket om mormor. Och som tur var kom hon aldrig upp och pussade mig. Det var bra. Pappa hade gjort allt för att hon skulle trivas. Och det verkade nästan som hon började tycka om honom. Lite grann åtminstone. Det tyckte mamma var skönt eftersom pappa hade så mycket annat att tänka på just då.